Hej och hå, jag är live. Jag gillar det här att det står, du är live. Jag sitter här, dricker lite vin. Unnar mig. Det verkar vara det nya nu, man ska unna sig. Någonting med RuPaul's Drag Race, någonting tror jag. Hejsan Karin. Hejsan allihopa, jag har precis kommit hem. Nej, jag har inte precis kommit hem. Jag såg en matiné idag. Genrepet av Pippi på cirkus. Och sen så jag satt liksom och la upp hej allihopa, hej allihopa, hej. Har ni några frågor om föreställningen eller någonting så bara bap, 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 bap. Så föreställningen, och så mitt under föreställningen, de säger så här, ni får filma, så jag filmar som en galning. Så plötsligt fick jag säga nej, den batteriet håller på att dö. Låg batteri, så det var så här, fuck, vad gör jag nu då? Så satt jag så här, vänta, jag vill ju filma. Jo, så jag har filmat en massa med min van, liksom. Jag tänkte inte på att när man lägger upp saker på Instagram så går det åt en jäkla massa batteri. Det går åt mer batteri därför att internet antagligen kopplar upp allt typ en om du bara filmar. Jag tänkte att det var ju ingen skillnad. Nu låter vi sådär. I alla fall. Vi ska försöka ta det här ordentligt. Vad vill vi säga om det här? Karin ska se, men Karin, du har sett den förut va? Karin skrev att hon ska se den på lördag. Hur jag ska lägga upp det här? Jo. Jag såg den här förra sommaren. Och var ganska sådär. Du har inte sett den förut Karin. Okej, då får du någonting och Karin har inte sett den, hon ska se den på lördag. Men när är premiär? Ska du inte gå på premiären? Nej, kanske inte. I alla fall så tyckte jag inte speciellt mycket om det. Jag tyckte att handlingen var, dramaturgin var åt fanders. Och sen så tyckte jag att vad är det för låtar? Jag gillar häst. Jag är en hästtjej. Inte vad man tror att ABBA ska komma med. Så att jag var inte så jättesugen på. Det enda som jag verkligen tyckte om förra gången jag för mig. Jag tyckte om akrobatiken och det där. Jag tyckte om kostymerna. Jag tyckte om en kille. Nu ska vi se vad han hette. Som var helt fantastisk. Petter Wadsten hette han. Helt fantastiskt, som jag trodde. Han lurade mig. Han gick runt. Den rollen har en jäkligt bra. Och skådisen har en jäkligt bra kurva. Karin säger hon kan inte gå på varje premiär. Varför inte då? Säger jag. Jättebra kurva. Därför att han började. Då trodde jag att han var klädd i lite piccolokläder. Och det har han på sig hela föreställningen. Han är liksom assistenten till cirkusdirektören. Och jag trodde att han var tillhörde foajén, så jag var lite så här, oj, jaha, han får vara med lite på scenen också. Och så, nej men han är ju riktigt duktig, men gud vad han kan. Och sen plötsligt bara, han är fantastisk, han är full, han är inte alls någon liten människa från foajén som var med och hjälpa till och som kan ta lite koreografi och sjunga lite grann. Han är jättebra, han är verkligen, och han var lika bra nu. Som han var då. Men. Det är en mycket, mycket bättre föreställning. De har gjort så här. Jag såg. Nu ska vi se. Jag såg inte Ida Breimo som då spelar Pippi i vanliga fall. Utan jag såg en inhoppare. Hur åker jag upp här nu? Jag såg som Pippi. Med damer här. Lovisa Svensson. Jättebra. Jag vet inte om det är skillnad på regin. Men förra gången så upplevde jag. Och det kanske är så att Ida Breimo inte så heller. Men jag upplevde att Pippi var jävligt jobbig. Nu säger Karin så här, vem vet, jag kanske får ett anfall och se premiären också. Det är klart du ska se premiären Karin. Var inte fånig. Var inte fånig Karin. Karin är fånig. Klart ska gå på premiären. Lite blommor till Linda. Dricker vin här. I alla fall. Jag tyckte att Pippi var jäkligt jobbig. Det var sådär riktigt störig. Så här, störig. Och så jag pratade med min kompis Johan. Och han sa att han upplevde att han ser aldrig bli Pippi i serien. Han tycker hon är störig jämt. Jag kommer inte ihåg. Men här var liksom. Vad gör du? Vad ska jag pilla? Så här. I alla fall.
Det verkar vara nedtonat. Hon är inte lika jävla jobbig längre. Det är lättare att tycka om henne eller någonting sånt där. Och det är också en skillnad. De har bytt regissör. Reine har kommit in och styrt upp. Och har gjort ett fantastiskt jobb. Och Linda Olsson är inne och är cirkusdirektör. Jag tror att hon delar det med Angela Wand som också är cirkusdirektör. Och jag kan inte säga någonting om Angela nu. Jag såg henne förra gången, den föreställningen. Jag tyckte inte illa om henne då. Jenny undrar om Linda spelar premiären. Ska inte originalkvinnan spela då? Jag tror att det brukar väl vara så att de som spelar genrep brukar vara de som spelar premiären. Ja, Karin säger att Linda kör premiären. Jag skulle vilja säga så här att Linda Olsson är fantastisk. Varje gång jag ser henne så är det som att jag har glömt hur jävla fantastisk hon är. Och här är hon, här lyckas hon liksom blåsa liv i. Och det här är inte någonting mot Angela som gjorde henne förra året. För att det är en helt annan historia. De har strukit ner den och kortat och tajtat. Det är bättre regi, det är bättre fokus, det är bättre alltihopa. Linda är fenomenal, fantastisk. Hon, det känns som att hon inte, man kan inte riktigt placera henne i ett fack. Hon kan vara snäll och mammig och hon kan vara jävlig och häxaktig. Hon har så många färger och här är hon helt, här är hon. Jag såg henne i Mary Poppins för massa år sedan. Och då upptäckte jag, då hade jag sett henne innan och sånt där, upptäckte jag att hon har en otäck svart sida. En riktigt sån där. För jag var lite så här med Mary Poppins och barnen. Alltså, vad ska Mary Poppins göra med barnen? Ska ni verkligen lämna Mary Poppins med barnen? För det fanns en underton, en under någonting som var lite obehagligt. Och här spelar hon cirkusdirektören som inte är trevlig. Men hon lyckas blåsa i någon slags rent, jag vet inte, det är Marlene Dietrich och det är Madonna och det är liksom, hon är liksom cirkusdirektören. Hon är helt fantastisk, så jag kan inte prata mer om henne nu för hon är för jävla bra. Men om ni ser föreställningen, det här är så konstigt att de delar på den rollen. Ja, i alla fall. Ska bli kul att se. Egentligen borde jag se hur de har gjort dem olika. Det blir väldigt, det är svårt att säga. Fantastisk Linda. Helt jävla fantastiskt. Och på något sätt så har musiken är väl lika dålig nu som då antagligen. Men den har inte lika, den stör inte lika mycket. Föreställningen är iscensatt på något annat sätt. Jag vet inte, jag satt lite annorlunda nu. Nästan mitt i mitten. På nionde bänk, på B upp. Såg väldigt bra, såg djupet och alltihopa. Nu ser dagdrömmare och så vidare. Vad tycker du om Stark Adolf och Carmen Sita? Bra! Jag tyckte bra om dem. Jag tyckte jättebra om dem också. Det är så läskigt, de gör såna här. Vad som är, om ni inte har sett den här föreställningen, det här är så här tandpetare som sitter och gestikulerar med nu. Ska vara glad att det är det jag gestikulerar med. Jag ska vara glad att jag inte behöver peta mig i tänderna. Det är fantastiskt. Jenny säger att du tyckte att du filmade, såg och lät likadant som ungefär som för ett år sedan. God kväll, säger Helene. Ja, alltså det är inga stora saker, men det är tätningar, det är lite andra positioner, det är annat fokus, det är annat, vad ska vi säga, cirkusdelen av den är väl nästan likadan, kan jag tänka mig. Jag kan faktiskt inte ihåg, de kanske har bytt lite grann eller ändrat lite grann, men hästarna som åker upp och ner och pudlarna som hoppar och sånt där, björnen. Men det på något sätt så är det,
Ja, det är väl en begåvad regissör som har tagit tag i det helt enkelt. För den förra regissören var väl ganska mycket en katastrof, tror jag. Det var så här, vad är det här för någonting? Vad har... Förväntningarna var så höga så att nu har Roine kommit in och pillat lite. Jenny skriver, kanske var det bara du som var gladare, positivare och på bättre humör. Jag tror inte det. För att förra gången så hade vi fått lite drinkar och lite, och jag var på väldigt bra humör. Och sen blev det ganska snabbt lite sådär. Och jag menar, jag hade trevligt förra gången. Men det var inte, den här gången var jag berörd, intresserad, imponerad. Och den här uppsättningen, det är något konstigt, det är som att vrida på när en föreställning plötsligt har magi. Och jag vet inte riktigt vad det är, vissa människor, vissa regissörer får till det, de styr upp på något, jag vet inte, det kan vara ljus, det kan vara ljud, det kan vara någonting som gör att du plötsligt är så här, ja, det här är konst. Plötsligt blev det konst. Vad gjorde någon? Någon gjorde någonting. Det är konst. Ingen aning. Jag tror att vi har Roine och Linda att tacka för mycket där. Och sen är det fantastiskt ljus. Fantastiska cirkusartisterna är helt jäkla galna. Det är otäckt att se. De är så bra. Men de också... De... Man känner sig säker. Jag är alltid så här lite så här, vad ska de göra? Varför? Nej, men uff. Det är skönt när man ibland ser säkerhetsgrejer, att de har säkerhetsselar på sig eller någonting sånt där. Starke Adolf och där, Carmen Sita är det. Jag var så, vad tog hon vägen? Sara Sanchez och Axel Ahl, jättebra, jätteläskigt. De slänger upp och han är så där som slänger med henne och hon... Och så runt och så fångar han henne i sista minuten och så här. Och sen när det händer... Gud, är det så här få cirkusartister? Det här är löjligt. Okej, okay, så cirkusartisterna är... Först har du Pierre och sen har du Björntämre, akrobat och kanonkula. Ah, okej. Okay, och sen har vi Carmen Sita, Starka Adolf, Elvira och Miss Sophie. Aha, okej, okay, så de dubblerar där. Och sen är det Henry 1 och Henry 2. Inte mer. Jenny säger, synd bara att den hade blivit så hemskt dyr. Nästan 3000 för familj med två vuxna och två barn. Ja, men så är det väl på privatteatrar, Jenny. Om det inte är... Men de har barnpriser kanske. Ah, billigare Mika kundkort, säger de. Det här. Diskussionen går nästan automatiskt utan att jag deltar. Jag tyckte jättemycket om clownerierna, cirkuskonsterna, där jag kände det ganska säkert och var ändå liksom fascinerad och förtrollad och förtjust. Jag tyckte jättemycket om kläderna. Musiken som sagt är inte kul. Det är inga låtar som är något bra, men det stör plötsligt inte. De är liksom det funkar. Det jag förra året satt och var lite så här, ska det här vara ett nummer? Ska det här? Och jag blev så där New Yorkig. Är det här ett nummer? Är det här ett musiknummer? Vad är det här? Ska det vara det här musiken? Så var det nu på något sätt att jag kanske satt bättre, jag vet inte vad. Plötsligt var det liksom så här, det störde inte mig lika mycket. Om du kan så tycker du ska gå och se den här föreställningen. Om du kan så tycker jag att Linda Olsson är fantastisk. Jag kan inte säga någonting om de andra människorna. Jag kan inte säga någonting om den vanliga Pippi. Det kan vara så att allting har blivit annorlunda. För att Linda Olsson gör också andra saker än vad Angela Band gjorde förra året. Så jag kan tänka mig att det har lagts om saker. Jag är glad att jag gick. Jag är glad att jag tog med mig kompisar. Jag är glad att... Det enda jag tycker de skulle göra faktiskt, det är att de skulle...
det är, dramaturgin är fortfarande inte bra, för det är så här att den stora konflikten är egentligen så här att cirkusdirektören, mamman, hon tvingar sin dotter och hon vill, hon är verkligen en sån här high achiever. Cirkusen går inte bra och hon upptäcker Pippis kappsäck i halv mot slutet någonstans, om det är klockan, om vi säger vi har 12 timmar på oss, så är det här klockan 8 kanske 9 som hon upptäcker, vi får veta att ekonomin är jättedålig och hon beslutar sig att hon ska sno Pippis kappsäck, och sen så är det resten är jag, när de jagar henne och försöker få tillbaka kappsäcken, och sen är det slut. Så, oj förlåt, så kanske klockan 10 till och med. Jag tycker att de ska flytta den delen, man liksom klockan 8, 9, 10 där någonstans, där man upptäcker att där det kommer in Jenny säger att hon tycker att det är synd att de inte har parad och cirkusliv innan i år. Det blev ju en grej av inramning. Ja, jag kan tänka mig också att det inte blir så himla mycket. Folk kommer nog så sent med cirkuslivet och det här att man inte liksom... Vi som gick på premiären var ju där tidigare och såg det. Jag kan tänka mig att det kanske blir så att folk kommer... Oj, vi har missat någonting här. I alla fall... Vad var det jag skulle säga nu då? Det här är så, jag tappar tråden så lätt. Jo! Det introduceras så pass sent. Jag tycker att det ska börja, föreställningen ska egentligen börja med cirkusdirektören och dem, att de pratar om hur dålig ekonomi de har. Det går dåligt för cirkusen. Etablerat i cirkus, de kan säga någonting som att oj, nu kommer publiken, vi måste göra oss redo. Sen kan Tommy och Annika komma in och de kan säga någonting om att Pippi, du har glömt din kappsäck med guldpengar, så att vi, publiken, vet. Pengar, bla bla bla, någonting. För nu blir det väldigt sådär insprängt att det plötsligt ska upptaga, plötsligt ska hon dyka upp med kappsäcken klockan 10 och den här biten ska vara, det skulle kunna bli en story som går mycket jämnare om det, om de planterar från början cirkusnummer, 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 och sen så blir det stulet och sen så blir det så. Ni kan hälsa Björn Ulvaeus det om ni träffar honom. Nu vill jag tacka för mig. Jag vill säga att man ska gå och se Pippi på cirkus. Om man har råd. Det, jag vet inte om det är dyrt. Dyrare än vanligt. Det är en väldigt bra föreställning. Jag satt mitt. Så att jag satt liksom i mitten. Upp i läktaren. Såg perfekt bra. Men jag tror att man ser nog bra vart man än sitter. Det enda jag inte såg bra. Det var jätteroligt. På ett ställe så är det en kanon. En stor kanon som skjuter ut någon. Och då är det så att har de vridit kanonen. Så kanonen är liksom... döljer det som händer där vi sitter. Så det är så. Jenny säger 900 för parkett. Så det kan jag... då är jag glad att jag gick på genrep. Hörrni, tack så mycket för det här. Jag ska försöka lägga upp lite andra saker också. Tack allihopa som deltog, och jag vet inte hur långt det här var. Jag skulle titta, jag måste kolla. Jag känner mig alltid lite stressad att jag bara pågår och pågår. Hej då allihopa. Se Pippi på cirkus.